Inga dåliga antex heller. Nej. Är det din de kör? Ja. Det är en med skott. Men det är en som har noll. Han är en dålig. Han har bara en hunting site 1. Vill ha grejer uppe. Nej, kör. Det är en kille här. Två. Två var det till och med. Det är en bak här, Millie. En bakom mig. Han har bara kissat upp i mig. De har använt sina granater. Nej, nu kommer de. Droppar. Oj. Nej, han har droppat också. Men, upp då. Åh oh, jävlar, han hoppar och skjuter. Kan inte skjuta när du tar iväg. Ja. Jag träffade bak i bilen. Jag kan sätta in och träffa den. Nej, nu kommer han ut. Nej, jag är ju död. Nej, han har för dåliga upgrades. Lag. Ja, vad fan, det gick inte att skjuta ihjäl. Nej, jag gick fram och sen ryckte tillbaka och fick gå fram en gång till. Alltså, det är kan första jag... gången det jag känns sådär att jag siktade på dem. Ja, nu. Jag släppte. Det är lite svårt att snäppa den. Ja. Ja. De markerar. Mm. Ja, de är här. Ja, det är en här framme. En inne i mitten. Tänk att ta någon som är här. Okej. Okay. Ja, jag är efter. Oj. Fan, jag gillar inte att hoppa upp på den här. Den här bilen var ingen bra som skydd. Ja. Ja, då var död. Jag tog honom en picka. Nil där ute. Jag raidar G. Då tog han en bil. Nu kommer jag in i bil här nu, ses han inte över mig. Ja, färdig raidad G, då är jag på kvar. En som kommer ner till dig uppe. Aha. Han är på västra sidan, han kommer springa efter dig. Jag sköt han en gång. Jag sköt ihjäl han. Ja, bra. Nej, nu kommer den bakom, vad fan. Bilnissa. Donna här uppe någonstans. Bakom mig. Oj, där, jävlar. Nej, men skjuter han ju genom busken som inte ser. Jag ser. Ja, men det var... Ja, jag vet. Men du borde ha en allergi då. Jag kan byta. Emilia 5, kör. För han är jävligt farlig när han kommer bak hela tiden när man står snygg. Men alltså fan, jag dör ju. Jag kan inte gömma mig bakom buskarna där. Poison Ivy, det är raid. Man kan skjuta rakt genom de där gröna kullarna. 25% kvar på raiden. Man ser en jävla bil eller någonting. Men jag kan ha ihjäl honom om han kommer. Ja, nu kommer han bakom det täck. Och beredd på dodgen. Men
Man kan köra bara iväg. Scope den, tack. Vad roligt. Och nu kommer han. Ja, det är 25% kvar på åren, så det är ingenting kvar. Men jag har ju alla, så. Döda poison ivy. Donald Draper kommer. Ja, men jag skjuter på honom nu. Donna är död. Så. Det var tydligen en HV här också. Mille kör iväg. Poison Ivy står ju här. Jaha, ja där, jävlar. Jag är lite för långt bort för att ta honom. Ja. Jag åker då. Mm. Jag kommer inte just upp en av grejerna. Nej, titta! Vad fan? Det är Sille som spelar. Han har alltid hetsig. Ja, de där står här och skjuter på rolling. Upp. Han är uppe med en bil. Och sån här är det. Jag ser jävla dåligt vapen för det. Oj, jävla. Kutar upp. Jag vet inte mer än det. Jaha, annars kommer jag också då. Det är helt fel vapen för det där. Det funkar inte alls. En tog i jävlar. Hur fan har de fått upp en bil jag dit? Jag vill bara köra in. Den kör typ här. Donna Raper står bakom en jävla bil uppe på. Mm. Det är där vi spanar. Utan ban. Utan ban. Jaha. Jag trodde du såg, kunde se han. Jag droppar den in. Jag sitter fast. Tack, det är mindre bra. Oj då, critical hit där. Mm. Hopp! Jag vill inte. Börjar min bil brinna. Det är en här ganska nära mackan, han springer in på industriområdet. Två inne på. Kommer i en röd bil. Ja. Okay. Space Queen är träffad. Nu kommer han ut bakom det, han har träffat. De är två där inne. Ja, två döda. Diffuser. Här spånar de, säger han.
Jag går och fixar min bil då. De kommer i bil här. Oj. Och gatan. Oj. Oj. Ska skjuta spetskorn. Bästa tajmingen. Han hoppar inte ut i alla fall. Akta. Om med folk. Ja, oh, så vart det 5 stjärnor. Jag var på väg att hämta min bil, men det måste folk i vägen. Ja, men det finns inte. Ja. Så. Ja, alltså någon annan får vi ta över 5 stjärnor. Så är en bakom också. Ska jag ta den i bilen eller? Ja, någon får ju ta den. Jag kan inte ta den. Jag är 5 stjärn. Jag blir skjuten. Spider Queen ute på gatan nu. Eller ja. Spades Queen. Spider Queen. Whatever. Någonting på S och Queen. En till där också. Om det mörsa träff. Jag har inte mycket. Ska jag köra eller? Spades Queen spånar här. Spades Queen träff. Spiders Queen. Ja. Står bara inte och hänger för länge. Till höger vid Vänern. Och i Vänern kommer träff. Nej. Och där har vi en också. Ja. Till vänster om. Jag träffar alla, tror jag. De lägger ju bara upp hela tiden. Nej, det står kvar i på väg. Jag måste hämta om. Är det någon som börjar jaga, eller? Jag tror vi har sett det, i alla fall. De borde ju köra förbi. Ja, spelar så. Men nu kommer de vart då. Ja, där är de kommer. Ja. Till det, men han har ingen skytt heller. Oj då. Oj, den där bilen ser inte så bra ut. Kör, kör. Ja, där. Tror jag den är skött i bilen. Det var en vid macken. Ja. Jag vänder om och kör mot er igen. Vid macken kommer jag köra. Jag kör tillbaka till macken. Han kommer in och möter mig. Han missar. Jag prejar lite igen. Och så är Spades Queen här ute på gatan. Lite snabb den här världen. Och så kör du över henne. Ja, så blev jag 5 stjärnig. Kul. Då är det någon annan som får ta min bil då. Jävla bra är det. Jag får köra så mycket civila jag kan. Ja. Ja. Jag vet inte 5 stjärnor inom mig. Vad är det med kretten här? Fast, alltså det, man ligger ju så jävla nära ändå så. Ja. Om man typ en kill så är man 5 stjärnor igen. Är det lugnt att komma tillbaka till macken? Jag ringer med macken än i alla fall. Jag ska ta en... Nej, fan, det är ingen idé att byta vapen nu. Det är för sent. Ja, Palm, vänta! Nej. De borde ju komma hit så. Nej, kom. Jag kör åt andra hållet. Jag ser på mitt nitron och drar iväg. Ja, det var lugnt, ska jag säga. De är inte så snabbt.